Då är vi på plats i den svenska skärgården där semestrarnas mästare ska avgöras för första gången. Men det här, det blir ingen picknick i parken. Det är allvar från första stund. Popstjärnorna Samir och Viktor ställs mot bloggprofilerna Bianca Ingrosso och Ellen Bergström. Två tjejer som visat enormt bra form under försäsongen. Det här blir spännande. Det är dags för den första duellen. Ingen sommar utan tält. Ni ska sätta upp ett tvåmannatält för att sen krypa in, byta om och komma ut så fort som möjligt. Happy camping! Ska vi se hur korkad man är på riktigt då? Här kommer lagen att få bekänna färg direkt. Tältet ska upp, laguniformen ska på och allt går på tid. Alltså Victor, det känns som det kommer gå åt helvete, du vet. Nej, de kommer hetsa oss. Nu är vi riktigt taggade här alltså. Yes, killarna är på tårna. Frågan är nu hur mycket tältvana tjejerna har. Jag har aldrig gjort det. Jag tror inte jag kan eller vet hur man ska göra. Men du verkar ha koll. Jag har byggt tält. Ja. Jag har byggt mycket svårare tält än det där lilla tjefräset. Så där kan man gå hur bra som helst. Ellen sticker ut hakan här och det kan hon få äta upp. Nu kör vi. Lotten har fallit på tjejerna. De kommer iväg bra. De går på pinnarna direkt. Nej, ta upp det då. Här gäller att göra saker och ting i rätt ordning. Men gud, alltså, folk gör det här frivilligt. De gör ju inte det på tid direkt. Nej, men trots tidspressen så imponerar tjejerna. Vilken start. Tältet är redan uppe. Okej, hurry, hurry. Dags att byta om. Vi hoppar in. Håll i det här nu, tjejer. Håll i det! Jag kommer! Jag är naken här inne nu. Är du naken? Jag måste hitta in. Här är det Gunde Svan som har världsrekordet på osannolika 4.56. Ingen har någonsin bytt om snabbare än Gunde Svan. Sluta kolla röven! Oj, tiden springer iväg. Nu får de skynda sig. Ellen är först ut, Bianca precis bakom. Och där får de tagit flaggen. Vilket avslut det blev. 2.51! Inget världsårsbästa, det blev det inte. Men en helt godkänd start. Jag tror faktiskt inte att jag var så här korkad. Jag menar, det här var väl en lätt få upp tältet grej. Då ska vi se hur det går för killarna. Vi fick fördelen, vi fick se hur de gjorde, ja, det de gjorde för fel. Det är felen som vi inte alltså, jag göra. Tror, jag tror att det, blir, att det är värre att ha planerat hur vi ska göra än att bara göra det. Det vet du. Ja, vi skiter i det. Vi bara gör. Vi bara bygger ett tält. Ja. Ja, de skiter i allt de lärt sig och kör sitt eget race. Som de brukar. Där går starten. De börjar också med pinnarna. Vi får för fan inte öppna den här. Ta en. Ser man. Fan, det blir två. Ja, matte verkar de kunna i alla fall. Då ska vi se hur de får till det. Här, det är familjeprogrammet. Gud, jag är ju helt fel alltså. Nej, det här är helt rätt. Tjejerna psykar lite och det verkar faktiskt få Samir ur balans. Någonting är galet. Eller är det inte alls rätt? Vad fan är det här? Kom igen nu, Samir. Hitta lugnet. Jaha, det är den här som ska in där. Sådär, kom igen nu. Den drog, Samir. Nu gäller att de pressar sig till det yttersta i nästa fas. Okej, vi tar själva ombyten. Yes. Svårt att se vad som händer här. Öppna mig, så ska jag hjälpa. Vänta, vad sa han? Öppna mig, så ska jag hjälpa dig. Är Victor, jag får panik. Victor, lugn. Det är nog lika bra att vi slipper se vad som händer just här. Men vi förlorar tid. Samir står. Det här kan sluta in. Ja, det här hade ju vem som helst kunnat räkna. Samir, för i helvete. Var det så? På med jackan, på med. Jag tror tiden är bra fortfarande. Det kan han fortsätta tro, men det är redan avgjort. Nu handlar det bara om att snygga till siffrorna. Kom igen nu, Samir. Samir. 3.24 är resultatet för killarna som kommer mer än en halv minut efter Bianca och Ellen. 1-0 till tjejerna. Missa inte nästa vecka, då står det korv på menyn.